tienen. ¡Ah! ¡Ya! So, no es canal. Sopen. Trena. Yo. Podría mamearle casi esa. O sea, en su lift, manado. Sin. Y la. ¿Quieres? Y la. Mientras eso. O sea. ¡Ah! No tenemos vale que me iban a entrenar. ¿Cómo? Tres horitas en Tinder. ¡Yo, padre, no te voy a Tinder! ¡Ah! Jag nu bara en tittare, vem fan är det då? Om jag tappar! Skriv om det, ja. Vänta, unge. YOLO. Eller hur? Jag är stark. Det är min tur. Vänta, jag vinner. Jag får filma min tur. Men köpte lulla. Jag köpte lulla. Ej, vänta, vem var? Vadå? Gris. Gris 07. Jo! Åh, vem är grisen 07? Ingen har tummat upp våran live! Åh, nej! Alltså, det är seriöst fyra kilo! Okej, 14 då, eftersom de står med 10. Är det 14 kilo? Eller så väger den typ 5. Det är alltså 20 kilo. Alltså, har du ens någon kondition? Det ser inte så på din mage. Det är inte riktigt såhär. Så. Jag äter chipsmörd. Åh, jag håller på att tappa den. Ja, den har en tumme upp. Ja, tumme upp om ni gillar den här videon. Nej, tumma upp ändå förresten, det är... jag ska sova över oss den här lilla unge man, oh, jävlar. Unge mannen, vi ska dingna. Med Fortnite. Då måste vi spela över på sex på kvällen. Nej. Jo, det är dingna. Jaha. Det är sex, klockan sex på morgonen. Nej, du träffade min lilla... Ja, ni vet vad. Alltså, det där gjorde ont. Aj. Brothers 07. Nej, inte 07. Sätt den. Jag låter som en mus. Jag kan inte. Nu ska vi trolla lite med den här trollstaven. Jag flyger. Oh, vänta, vänta. Jag hämtar den sen, sätter på musik. Skriv. Hopp, hopp. Grisen 07.
Félix, cosa dentro? Cosa dentro? Cosa? Mi pa. Hej hej. Men vi tar det, vad heter det? Dansport. Vänta, då sätter vi den här. Och sen lilla Det kommer snart. Så.